Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som Figgen. Fan, har du inte mark där eller? Har du inte byggt? Ja, men så har jag Kai. Tjena, tjena. Aha, jaha. Var det lite för att bysse för dig kanske? Ja, kan det vara så? Vi spelar stickfight. Kan det vara så att du gör bort dig? Vad fan? Du bara skjuter. Vad är det för jävla dialekt du har? Easy peasy. Bum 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 bum. Hopp. Nej. Ja, det. Inga problem. Inga problem. Hur går det för dig? Aj. Boom. Headshot. Nej. Kolla, det här är ett av de nya vapnen. Det är Sepigel. Hej, hej. Hej då, Kai. Nej, vad? God morgon. Vad är det för stråle? En så kallad laserstråle. Jag har ingen. Får du komma upp och hämta? Vad är det här? Ja, det är stickfight heter det. Ja, det är en nya banor här. Ja. Är det faktiskt. Något som händer dock, det är ju att lavan stiger nu. Nej! Du har sprutat överallt utom. Hur går det? Åh, nu är det varmt. Oj då, kolla här. Vad sägs om att få lite hembesök? Nej! Ja! Rattskaft! Ja, ja, du. Gå hem. Ja, vill du smaka en melon? Vad är det? Det är en pumpa. Ska vi skjuta mig själv till slut? Åh, tur du har. Hej. Jag är lugn. Jag är lugn, ser du. Jag väntar på att du dödar dig själv istället. Ja, men jag kommer ingenstans. Idiot. Vad sa du? Vad sa du? Wasabi, wasabi. Kan du sluta spruta laserlava? Här sitter jag och chillar med min Uzi. Aj! Vill du ha en AK? Det blir... Gymmer det dig? Kan gymma dig mitt hagel? Jag kom då. Gym på du. Är du gymkille? Åh, oh, men kom la, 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 la. Du fick ju lite mer träffar än mig. Ja, det är därför du dog. Du skjuter ju som en jävla veteran. Det måste jag säga. En blind veteran. Hej då. Men jag har ju... Det går inte att göra någonting. Jo, det går att göra massor. Ja, till exempel. Jag får inga... Kolla. Jaha, vem är det som får droppet nu? Åh. Du får väl vara lite duktigare på att plocka droppet då. Vill du smaka spjut? Ska jag peta dig med pinnen i ditt... Nej! Vad gör du där? Ja, nu sitter jag fel. Ja, det gjorde du. Du är så dålig. Så chef. Du är nej! Så dålig. Du är pinnar i taket. Du ska döda ditt jävla hår. Ditt jävla flin. Du ska lära dig man kastar vapen först innan du gör något. Ja, det är typ. Du ser så jävla svart ut i ögonen. Kontrollspel. Det är alltid så jävla kontroll. Ja, men du kan få... Ska vi byta gubbar då? Det spelar inte någon roll alltså. Det, det här är ett PC-spel. Ja! Spettad! Du... Wow.
Det är så jävla konstiga vanor har jag blivit. Vill du inte ha en liten pumpa? Is, is, is. Av din jävla andedräkt. Fan, skit i den. Oh yeah, wrecked. Nej. Jo, det stod så på skärmen. Ja, jag skiter vad det står eller? Hur går det? Sikta nu då. Ja, missade lille bubbe. Ja, missade med hagel i din jävla ladegård. Den här minns det. Smaka anaconda. Aj. Det är jättedumt. Ja. Det där är väldigt dumt beteende från dig. Nej, vadå? Jag vann. Inte dumt. Nej, du sköt vapen och handen på mig. Du dansa lilla Johan. Ja, nu då. Nej, sluta bort den. Du ska få fucking. Jag tror inte jag fattar vad du gör. Fan, KO. Ja, du ska få på KO. Aj, fy fan. Snakes. Jag fick smaka snoken. Upp, nej. Åh, är någon som stylar? Fan, sköt sönder min egen. Yes. Revenge. Så jävla roligt. Du är så jävla lustig, Kurre. Nej. Du droppar lite bambu, det. Hur röka är lustig, Kurre. Du har en jävla AK. Vart är det väl? Ja, men fick du en liten explosion? Explodutter? Fuck då! Easy. Oh, whatever. Jag möblerar om ditt ansikte. Ja, du ska få se något som möblerar upp. Det där visste du om. Ja, det visste jag om. Jag har dött på den där banan så jävla många gånger så att... Hörru, du var väldigt försiktig med det där, ser du. Kan jag få min rocket launcher? Oj, det där var dåligt. Sweet dreams are made of these. Du stannar nere i hålet där så blir det mycket bättre. Nej, för vad är det här du har lurat mig? Lurigt. Nej. Jaha. Men jag kommer inte upp. Du bara hoppa upp. Men jag hoppar. Hoppar du? Kommer de? Nej, jag trodde att jag skulle få tag i ett vapen. Ja, det fick du. Jag är inte så jävla nöjd. Watch out for yellow. They are at whooping 9 kills. Där du. Come on blue, you can do better. Ja. 7 kills. 9-7 alltså. Ja. Jag slog inte. Som den trevliga individen här. Hörru, stanna där borta på din sida. GG easy. Ska det inte hjälpa dig, tycker du? Du får jävla orm i trappen. Ja! Jag fokuserar så mycket på dig! Jag hade så en orm i foten, jag tror det. Vill du ha en liten isbit? Va? Ja, det är fan jag som fick fan. Nu har isbit i hela... Fan. Fan, vad sakta jag rör mig då. Jag kan inte hoppa ordentligt.
Hej och hå. Smaka bruppa. Eld i hålet. Aj. Ja. Åh, ditt lilla as. Oh, Nedge. Vet du vad som kommer nu? Jag vet inte. Någonting från höger. Hej, höger. Hopp. Kan vi göra bort det? Ja, precis. Men du har spelat det här innan. Ja. Nya banor, det har inte jag. Akai är fresh. Fresh from the boat. Plom. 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 Jag har inga vapen. Nu har jag vapen. Boom. Bom. Du ser så jävla ledsen ut. Nej men... Det var ju ett hål där, man kunde ta vapen. Ja, du gjorde en whip. Vad är det här nu då? Det är laserstrål här. Åh, det där var så nära. Oj, sing boy, sing. Blev det lite hett där? Okej. Nej! Du fick ju den där i huvudet också. Nej, jo. Inte på samma sätt som du. Du kommer ju bort dig. Du kommer ju bort dig. Samla mina ord. Destroy. Ja, det var maximal och den visar hur det här går till den här gången. Nej! Varför börjar den andra? Nu kan du inte skylla på att du inte har spelat det där innan! Det visste väl om. Vem vill ha lite kärlek? Nej! Okej! Du brinner, okej! Nej, men jag var ju på dig, du borde brinna. Ja, det borde vara. Jaha, en limitom. Nej! Men! Det där skyddar mig från ormarna! Nej! Jo då! De försöker... Nej, de har så på... Fy fan vad tur du har där! Jag tänkte limmet skulle rädda mig. Nu fick de firan börst. En liten låda packa i sidan. Nej, det kommer inte kvar. Du kommer bara göra bort. Fy fan. Beagle. Ja, men jag spottar på det eller? Nej, du hade ett svärd. Det är inte alla som har. Vad händer med vapnet? Det går inte att sikta med det där. Det vispar som i... Det är du som vispar. Nej, men det går ju inte. Det är typ i såhär Figgensens, alltså det går inte att spela. Hur går det för dig? Ja, jag sitter. Vill du ha en liten present? Men... Nej! Ja! Idiotratt! Du var inte tillbaka kaka där, du vem har kronan? Bra. Ja, jag ska få den en gång. Nej, men fisk mot trapp. Ja, jag var nöjd. Nu kommer bomberna. Det var dumt. Fisk, ås, ask. Jaha. Det där var farligt. Fick jag en bomb på mig? Ja. Vad är oddset? Inte med den där, du kommer få ont i ögat.
Du är som en jävla guttaperka. Vad fan? Vad fan är jag? Den teleporterar när du slår. Nej, vad ska man nå den namnet? Torka bort det där flinet! Repris! Fan! Det är så jävla drygt spel det här! Boom! Boom! Jaha, den är medeltidsman. Ja, du missade medeltid. Aj, jävlar! Torka bort det där flinet! Mr. Medeltid. Hej då. Tänkte på det. Aha. Krossade under en isbit. Vad coolt. Du får alla dropp. Okej. Gomsi gomsi. Aj aj aj. Du försöker så mycket, det är så mysigt. Du ser mig inte här. Vad fan gör du, människa? Men. Jag är så jävla trött på det här. Covering fire, och så springer du in i det. Okej, okay. Vill du ut på en liten flygtur? Sista minut? Alltså, jag hatar det här. Skiten. Skiten. Ja, då kör vi bara den här sen så ska du få slippa sen. Men jag kommer ju ingenstans. Skäll dig själv! Vad gör du nu då? Jag får ta ut den här då. Oj, oj. Det där var du inte värd! Det där var du inte, nej! Som jag kämpar. Du blir så ledsen när vi tävlar mot varandra. Bara, okej. Okay. Inte slåss nu. Kära tittare. Vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Kom igen blå, du kan göra bättre än 16 kills. 2016, det var inte så stor skillnad, Johan. Nej, det kändes inte som mer. Du har ramlat ut banan 18 gånger. Men sluta fega. Måste jag slå dig i sidan eller? 108 skott har du skjutit. Yellow is taking a lot all the guns. Ja. 80 guns här. Ja. Tack så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Hej hej! Hej!